Hej allihopa! Ni som är anslutna på vår kanal på www.remape.se. Det kan också vara så att ni är anslutna via våra olika sociala medier. Må Guds rika välsignelse vara med er. Må Guds nåd, må Guds kärlek, må Guds styrka, må Guds vishet, må Guds kunskap, må Guds intelligens vara med er i Jesu namn. Mitt namn är Mario Nikanda. Och denna stund ska vi då be till Gud. Jag vill välkomna er allihopa att ni ska känna er hjärtligt välkomna till det här programmet. Jag tror att Gud kommer att göra något stort. Jag tror att Gud kommer att välsigna dig. Jag tror att Gud kommer att välsigna er. Jag tror att Gud kommer att göra någonting för att Gud är en Gud som är god. Vår Gud, han är god. Han är en Gud som älskar oss. Han älskar människor. Det vill säga, så älskade Gud världen att han sände sin egen son Jesus Kristus, så att alla som tror på honom inte ska gå under utan få ett evigt liv. Gud sände Jesus inte för att han gjorde hur han ville, utan han gjorde det av ren kärlek. Gud sände Jesus. Gud offrade sin son Jesus för att han älskade oss, för att han ville visa sin kärlek. Kärlek med ord räcker inte, utan kärlek måste bevisas, och Gud bevisade sin kärlek genom att sända Jesus. Jag vill säga till dig ikväll att Gud älskar dig. Om du vill veta hur Gud älskar dig, se att han sände Jesus. Jesus dog för dina synder. Jesus dog så att genom hans död du skulle få ett evigt liv. Amen. Känn dig välkommen, och ikväll så har Gud lagt i mitt hjärta att vi ska be om omvändelse. Vi ska be om omvändelse. Vi ska be för våra liv. Vi ska be för våra familjer. Vi ska be också framförallt för detta land, Sverige, för att jag tror att Gud älskar Sverige. Gud älskar det svenska folket. Jag tror att Gud har goda avsikter, goda planer för det landet Sverige. Men för att det ska kunna ske, för att det ska bli verkligt, då måste kristna börja be. Och det är det vi ska göra ikväll. Välkomna ska ni vara på kvällsbön. Jag heter Mario Nikanda. Med Guds nåd så ska jag vara Guds verktyg. Gud kommer att beröra vid dig. Gud kommer att välsigna dig. Dagens tema, som jag har sagt, det är omvändelse. För att innan vi ska börja be, så vill jag att vi ska dela det här programmet i 2 delar. Den första delen, det ska vara då en stund jag ska berätta lite om det goda budskapet. Jag ska grunda med Guds ord. Jag ska gå i Bibeln. Vi ska läsa tillsammans Bibeln. Och därefter, efter vi har förstått vad Guds ord säger om omvändelse, det är då vi ska börja be. Amen. Första delen består av bibelläsning, och andra delen består av bön. Så där du är, jag vill be dig att du ska öppna din bibel. Om inte du har med din bibel, öppna din bibel. Om inte du har med din bibel kanske där du är, du kan ansluta dig på vår hemsida www.remape.se. Där har vi en digital bibel. Amen. Jag ska börja med att definiera omvändelse. När man pratar om omvändelse på grekiska är metanoia. Metanoia betyder då förändra sitt mentalitet, förändra sitt sätt att tänka och omvända sig från synder. Man tar en omväg. Det betyder så här: jag tänkte på ett visst sätt, jag agerade på ett visst sätt, men när jag har förstått att det här är fel, då har jag omvänt mig. Jag har tagit en annan väg. Jag har omvänt mig i mina tankar, i mitt mentalitet, och framförallt då omvända sig från synder. Det betyder att man har syndat och man har insett att det här är fel. Då omvänder man sig så att man inte begår samma misstag och samma synd. Amen. Omvändelse från synder, då måste man börja definiera ordet synd. Vad är synd? Ur Bibeln, ur 1 Johannes 3:4. Bibeln säger så här: var och en som gör synd bryter mot lagen. Ty synd är ett brott mot lagen. Amen. Då kan man tänka sig, synd betyder att man bryter mot ett lag som har blivit etablerat. Vad är det för lag vi talar om då? I den här kontexten som Johannes skrev, det handlar om Guds lag, Guds ord. Till exempel,
Bibeln säger att du ska icke stjäla. Och så stjäl du, då har du syndat. Eller ett annat exempel kan vara så att Bibeln säger att man ska inte begå äktenskapsbrott. Och så begår du äktenskapsbrott. Då har du syndat mot Guds lag. Amen. Synd betyder att brott mot lagen. Men även om du har syndat idag, även om du har syndat i det förflutna, även om dina anhöriga, dina föräldrar har syndat, jag har en god nyhet för dig, att Gud är kapabel att, om du bekänner så att säga, Gud är kapabel att rena dig, rena ditt hjärta, rena ditt mentalitet, så att du tar en ny väg tillsammans med honom. Amen. Då ska vi gå i vår första bibelvers, första Johannes kapitel 1, från den 8:e vers till den 9:e. Första Johannes kapitel 1, 8-9. Jag läser i Jesu Nasaret namn. Om vi säger att vi inte har synd, bedrar vi oss själva, och sanningen finns inte i oss. Om vi bekänner våra synder, han är trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Amen. Så det betyder att även om du har syndat, så är det inte hela världen. Det händer, vi är människor. Vi syndar på olika sätt. Vi syndar i vårt tal. Vi syndar även i våra tankar. Men om Gud ska kunna förlåta dig, då måste du bekänna. Vad betyder bekänna? Jo, du tar fram, du berättar för Gud. Gud, jag har gjort si och så. Gud, jag har stulit. Gud, jag har begått otukt. Gud, jag har ljugit. Om du bekänner det för Gud, om du bekänner det, då kommer han att förlåta dig, för att han är rättfärdig, han är trofast. Han kommer att förlåta dig dina synder. Inte bara kommer förlåta dig, utan han kommer att rena dig så du blir ren. Halleluja. Och om Gud förlåter dig, då glömmer han. Om Gud förlåter dig, då glömmer han. Bibeln säger så här ur Jesaja 1:18. Kom, låt oss komma till rätta med varandra, säger Herre. Om era synder än är blodröda, ska de bli snövita. Om de än är röda som scharlaka, ska de bli vita som ull. Amen. Och då ska vi börja be. Nu är det dags för oss att börja be. Det var den första delen. Jag berättade om Guds ord. Jag berättade det som jag hittade i Bibeln. Jag grundade mig i Bibeln. Så att vår bön ska grundas i det vi har läst. Amen. Nu ska vi be. Vi ska börja med att tacka Gud. Vi ska börja med att lova Gud. Där du är, jag vill att du ska tacka Gud. Säg Gud, tack för din godhet. Tack för denna stunden. Tack för denna kväll. Tack för denna dag. Tack för att du älskar mig. Tack för att även om jag har syndat, men om jag bekänner mina synder, så är du trofast och rättfärdig för att förlåta mig alla mina synder. Där du är min bror, där du är min syster, vi ber tillsammans i Jesu Nasarets namn. Herre, jag bara tackar dig för den här stunden. Jag bara prisar dig, Herre. Jag bara lovar dig för din godhet. Jag bara lovar dig för din kärlek. Du har utgjutit i mitt hjärta, i mitt liv, Herre. Tack för den här stunden av välsignelse. Stunden då vi ska be, Herre. Då vi ska be till dig, halleluja. Bibeln säger så här, Herre. Be och ni ska få, Herre. Jag ber till dig och jag tror att jag kommer att få det jag har bett om. Herre, tack för din kärlek. Tack för att du är god. Bibeln säger ur Psaltare 103:1. Lova Herre min själ, ja, hela min inre ska prisa hans heliga namn. Lova Herre min själ och glöm inte hans välgärningar, Herre. Halleluja. Han som förlåter dig alla dina synder, Herre. Det är bara du som är kapabel att förlåta mina synder. Det är bara du som är kapabel att bota sjukdomar. Det är bara du, Herre. Därför jag vill bara tacka dig och prisa dig i Jesu Nasaret namn. Nu ska du be, lyssna på den här. Lyssna på den här punkten. Nu ska vi be om förlåtelse. Du ska be att Gud ska förlåta dig. Så som vi hade läst tidigare. Ur första Johannes kapitel 1, 8-9. Bibeln säger så här. Om vi säger att vi inte har syndat, bedrar vi oss själva och sanningen finns inte i oss. Om vi bekänner våra synder, är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss
renar oss från all orättfärdighet. Där du är, du ska be. Om du har syndat, om du har ljugit, om du har stulit någon, om du har gjort någonting dåligt, om du har bedragit din fru eller vad det nu kan vara. Gud är kapabel att förlåta dig, men på ett villkor. Du måste bekänna. Vi bekänner alla våra synder i Jesu Nasaret namn. Herre, jag kommer inför dig. Jag kommer till dig, du som är min Gud. Du som är min fader. Jag ber, Herre, alla tankar, Herre, alla dåliga tankar, orena tankar som jag har tänkt, Herre. Jag ber att du ska förlåta mig. Jag ber för min broder. Jag ber för min syster, att du ska förlåta honom, att du ska förlåta henne i Jesu Nasaret namn. Alla som bekänner sina synder, alla som kommer inför dig och bekänner att de har syndat, jag ber, Herre, att du ska förlåta dem. Jag ber, Herre, att du ska låta din godhet, låta din kärlek vara med dem i Jesu Nasaret namn. Jag ber, Herre, om jag ber att du ska sträcka din hand och förlåta oss alla våra synder i Jesu Nasaret namn. Nu ska vi be, du ska be att Gud ska upprätta dig. Du ska be om upprättelse. Du vet, ibland när man har syndat, det finns en skam i våra det finns skam i själen. Det finns fördömelse. Det finns, man känner sig, man är inte rättfärdig. Man känner sig att man har misslyckats. Man känner sig dålig. Man känner en dom, att det vilar en dom över det. Nej. Gud är kapabel att upprätta det. Bibeln säger så här ur Jesaja 1:18. Kom, låt oss gå till rätta med varandra. Det viktigaste är att vi kommer till rätta, säger Herren. Om era synder än är blodröda ska de bli snövita. Jag har goda nyheter för dig. Vilken synd du har begått. Vilken misstag du har begått. Hur stort är ditt misstag är. Hur stor är din synd är. Jesu blod är kapabel att täcka dem. Jesu blod är kapabel att göra dem snövita. Vi ber om upprättelse i Jesu Nasaret namn. Herre, jag kommer till dig och ber, Herre. Jag ber att du ska upprätta mitt hjärta. Upprätta mitt hjärta, Herre. Från alla fläck, Herre. Från all fläck, Herre, i Jesu Nasaret namn. Jag ber, Herre, att din sons blod, Jesu blod, ska rena mig. Rena mitt hjärta. Rena min själ. Rena mina tankar. Rena mitt sinne i Jesu Nasaret namn. Jag ber för den som dömer sig själv. Jag ber för den som känner en viss skam, Herre. Jag ber att din ande, den helige ande, ska beröra. Den helige ande ska vidröra. Den helige ande ska upprätta. Den helige ande ska vederkvicka just nu i Jesu Nasaret namn. Herre, jag ber om din upprättelse just nu. Halleluja. Nu ska vi be om Guds nåd. Guds barmhärtighet. Du vet, vi behöver allihopa Guds nåd. Vi behöver allihopa Guds barmhärtighet. När man har syndat, man behöver Guds nåd för att gå vidare. När man har syndat, man behöver Guds nåd för att omvända sig. Vi säger så här ur Ordspråksboken 28:13. Den som döljer sina överträdelser går det ej väl. Den som bekänner och överger dem, halleluja, får barmhärtigheten. Du ska nu be om Guds barmhärtighet över dig. Du som har bekänt dina synder. Du som har insett att det var fel du gjorde och du har bekänt dem också. Du ska be att Guds barmhärtighet vara med dig. Du ska be att Guds favör, Guds nåd, Guds godhet, Guds kärlek, Guds frid, Guds kunskap, Guds intelligens, Guds välsignelse, att det ska vara med dig i Jesu Nasaret namn. Vi ber, låt oss be allihopa. Herre, jag ber om Guds nåd. Jag ber om din nåd nu. Jag ber om din kärlek. Jag ber om din barmhärtighet. Jag ber om din frid i mitt hjärta i Jesu Nasaret namn. Sträck din hand, Herre, över alla som har syndat och som har bekänt just nu i Jesu Nasaret namn. Låt din nåd, Herre. Låt din kärlek, Herre. Låt din barmhärtighet. Låt din godhet, Herre. Komma in i våra hjärtan. Komma in i våra liv. Komma in i våra familjer. Komma in, Herre, i Jesu Nasaret namn. Nu ska vi be för vårt land Sverige. Vi ska be för Sverige. Vi ska be, halleluja. Vi ska be att Gud ska göra någonting stort för det här landet. Vi ska be att Guds plan ska bli verklighet. Bibeln säger så här. Ur andra krönikeboken
ur andra krönikeboken, så säger Guds ord. Men mitt folk ska som är uppkallat efter mitt namn ödmjukar sig, be och söker mitt ansikte och omvänder sig från sina onda vägar. Då ska jag höra det från himmelen och förlåta deras synd och skaffa läkedom åt deras land. Vi ska be att Gud ska förlåta alla problem, alla synder som begås i det här landet. Vi ska be att Gud ska förlåta Sverige, att Gud ska förlåta detta land. Gud ska låta sin hand lysa, Gud ska låta sitt ansikte lysa över detta land. Vi ber för Sverige i Jesu Nasaret namn. Herre, jag ber för våra politiker, jag ber för statsminister, jag ber, Herre, för våra ledamöter, för våra riksdagsledamöter. Herre, jag ber att du ska hjälpa det här landet. Du ska hjälpa Sverige, Herre, att omvända sig. Jag ber, Herre, för människor som begår synder gång på gång, för människor som begår en massa brott gentemot ditt ord, Herre. Jag ber att du ska förlåta dem i Jesu Nasaret namn. Jag ber, Herre, för olika myndigheter. Jag ber för infrastruktur. Jag ber för utbildning. Jag ber, Herre, att din nåd, jag ber att din hand ska sträcka sig över detta land, Herre. Lyssna på min bön, lyssna på våra böner över detta land, Herre, i Jesu Nasaret namn. Jag ber om din barmhärtighet över detta land. Jag ber, Herre, om läkedom i detta land. Jag ber, Herre, du ska förlåta våra synder. Förlåt Sveriges synder i Jesu Nasaret namn. Jag ber, Herre, att du ska sträcka fram din hand. Du ska låta ditt ansikte lysa över detta land i Jesu Nasaret namn. Nu ska vi be. Du ska be för Remavev. Du ska be för den här verksamheten. Du ska be att Gud ska sända goda medarbetare. Bibeln säger så här ur Matteus 9:40. Han sa till sina lärjungar: skörden är stor, men arbetarna är få. Det är därför skördens Herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Du ska be för Remavev. Du ska be att Gud ska välsigna Remavev i Jesu Nasaret namn vi ber. Herre, välsigna Remavev. Jag ber om dina välsignelser i Jesu Nasaret namn. Herre, sänd goda medarbetare. Herre, sänd de som fruktar dig. Vi behöver tillbedjare. Vi behöver partner som ska stödja den här verksamheten finansiellt i Jesu Nasaret namn. Vi ber, Herre, vi behöver din hand. Vi behöver det, Herre. Sänd goda människor. Sänd pastorer. Sänd goda predikanter i Jesu Nasaret namn. Jag ber för teamet av den här verksamheten. Alla frivilliga som hjälper till, Herre. Jag ber att du ska välsigna dem i Jesu Nasaret namn. Välsigna Remavev. Att det ska gå väl, Herre, för den här verksamheten. Att många människor ska känna dig genom den här verksamheten. Att många människor ska bli helade genom den här verksamheten. Att många själar ska bli välsignade och räddade i Jesu Nasaret namn. Att frälsningen ska manifesteras i den här verksamheten i Jesu Nasaret namn. I Jesu Nasaret namn. Ja, Herre, jag ber om att du ska skänka, att du ska sända människor som ska bidra finansiellt, som ska ge gåvor, Herre, i den här verksamheten i Jesu Nasaret namn. Herre, jag ber också om tecken och under. Vi vill se tecken och under som ska följa alla som tror på mitt namn. Alla som tror på Jesus. Herre, jag tror på Jesus. Jag tror på Jesu namn, Herre. Låt tecken och under manifestera sig. Jag ber, Herre, att de olika andliga gåvor ska manifestera sig i den här verksamheten i Jesu Nasaret namn. Halleluja. Nu ska jag be för dig där du är. Du ska vara tyst och du ska sträcka fram båda dina händer. Lyft fram båda dina händer. Du ska jag be för dig. Jag ber för dig. Jag ber att Herrens välsignelse ska komma över dig. Jag ber att Herrens välsignelse ska nå fram till dig. När du lyssnar till Herrens, din Guds röst. Välsigna ska du vara i staden. Välsigna ute på marken. Välsigna ska din moders frukter vara. Och din marks gröda. Välsigna ska allt som du ska företa ska bli välsignade i Jesu Nasaret namn. Välsigna ska din kodje vara. Välsigna ska ditt baktråg vara i Jesu Nasaret
Nasaret namn. Välsignad ska du vara när du kommer in. Och välsignad ska du vara när du går ut. Halleluja. Välsignad ska du vara i staden. Välsignad ska du vara i byn. När dina fiender reser sig mot dig ska Herren låta dem bli slagna inför dig. På en väg ska de dra mot dig, men på 7 vägar ska de fly för dig. Halleluja. Herren ska välsigna dig. Jag välsignar dig att Herrens välsignelse ska vara med dig i dina projekt, i allt vad du företar. I Jesu Nasaret namn. Välsignelse ska vara med dig i det landet som Herren har gett dig. I Jesu Nasaret namn. Jag ber att Herren ska upphöja dig till ett heligt folk. I Jesu Nasaret namn. Jag ber att Herren ska ge dig överflöd av allt gott. Barn, avkomna och allt som Herren har lovat till. I Jesu Nasaret namn. Jag ber att Herren ska öppna för dig sitt rika förrådshus, himmelen, för att ge regn i rätt tid åt dig. Halleluja. I Jesu Nasaret namn. Välsignad ska allt som du företar vara. Välsignad ska allt vad du rör med dina händer bli. Välsignad ska dina händer vara. Jag ber för dig. Allt som du ska röra med dina händer ska vara välsignade. Välsignad ska alla dina händers verk vara. Du ska ge lån åt många människor, men du ska inte behöva låna av någon. Du ska vara över och aldrig under om du lyssnar till Herren, din Guds röst. Halleluja. Välsignad ska du vara. Jag välsignar dig att du ska vara stark, att du ska få i dig styrka, att du ska börja be. Jag välsignar dig. Jag välsignar ditt liv. Jag välsignar din familj. Jag välsignar ditt jobb. Om inte du har ett jobb, jag ber att Herrens välsignelse ska ge dig i Jesu Nasaret namn. Jag ber för dig om du är sjuk. Jag ber om helande i Jesu Nasaret namn. Jag ber för dig som är förvirrad. Jag ber att Guds vishet, Guds frid ska vara med i Jesu Nasaret namn. Ta emot välsignelse. Ta emot helande. Ta emot Guds kraft. Ta emot Guds styrka. Ta emot Guds intelligens. Ta emot Guds ord i Jesu Nasaret namn. Vi ser allesammans. Amen. Gud välsigna er allihopa. Missa inte vårt kvällsbön som går på remaweb.se, www.remaweb.se varje kväll. Mitt namn är Mario Unikanda. Må Guds rika välsignelse vara med er i Jesu Nasaret namn. Amen. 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 Remaweb TV.